detta på VM, bor i Onsala med min sambo och 5 av mina 6 barn. Jobbar som säljare. Jag står som jag kandiderar till kommunfullmäktige, så som en rättalista för Sverige. Våra viktigaste var för, vi vill ju vara folkets röst. Vi vill att kommuninvånarna ska få mer att säga till dem helt enkelt. Vi vill att det ska vara folkomröstningar i viktigare frågor. Så som till exempel flyktingmottagningen då. Trängselskatten till exempel i Göteborg. Mm. Så många som bor här och jobbar kanske på andra sidan i Göteborg. Jag känner att vi är väldigt mycket för kommuninvånarnas väl. Vi vill att barn och ungdomar ska få en trygg start i livet. Det ska vara små grupper inom barnomsorg och skola där alla har möjlighet att bli bekräftade och bli sedda och få den hjälp de behöver. Och vad det gäller barn och ungdomar där så är det ju också det här med möjligheten till aktiviteter, att det ska finnas i närområdet. Både vad det gäller spontana aktiviteter såsom utgym och nationsspår och så vidare. Och att man behöver bygga fler idrottshallar. Och i skolan så vill vi ju då att det ska vara behöriga lärare. Att det ska finnas elevcoacher som kan fånga upp dem som riskerar att inte nå kunskapsmålen. Så alla barn ska få den hjälp de behöver i skolan. Mm. Sen har vi ju då våra pensionärer naturligtvis som vi värnar om. Som vi tycker många gånger har alldeles för lite pengar att röra sig med. Så vi vill ju, på sikt vill vi naturligtvis att pensionärerna, eller vill jag typ på riksnivå, att de ska sänka skatten. Men det vi kan göra här i kommunen är ju då att sänka avgifter på äldreboenden. Och vi kan göra så att man får billigare tandvård, gymkort. Där kan man ju se stor skillnad då mellan pensionärer och kommunanställda. Vi vill ju se att man kan jämföra pensionärer med kommunanställda, att de får samma rättigheter och situationer som finns. Som det är nu så anser vi att den flyktingpolitiken som förs är helt fel. Vi vill ju hjälpa flyktingar plats för att kunna hjälpa så många som möjligt. Det är bara ett fåtal av alla de som behöver hjälp som kan få hjälp. Så därför anser vi att vi vill inte ta emot fler flyktingar som det ser ut nu för det finns ett annat sätt att ta emot flyktingar som alltså kommer hit. De måste kunna integreras. De måste kunna komma in i samhället, de som redan finns här. Nu har vi ju redan tagit emot flyktingar här i Kungsbacka. Och som det är nu som sagt så tycker vi att det räcker. Vi vill säga uppåt. Det finns naturligtvis så finns det de som har enligt FNs flyktingstatus. Men det är de naturligtvis kan man inte neka då. Vi vill som sagt bara för att kunna hjälpa så många som möjligt, hjälpa dem på plats och i närområdena. Vi sätter stopp nu, men de som redan har kommit in kan vi naturligtvis inte skicka iväg. Men jag tycker inte att det är rimligt att man att man får permanent uppehållstillstånd bara för att man är syrier. Utan meningen är ju att de ska kunna återvandra till sitt land igen.